Men varför står ni på led för? Ja, så är det. Varsågod, ska ni komma? Jimmy, gå till vänster. Agnes också. Vänster. Okej, höger. Båda två höger. Höger. Jimmy stanna, Agnes stanna. Alla stanna, Robert till höger. Ska jag stå bakom filmen? Ja, men jag är inte rakt framför dig. Jag vet inte hur jag ser ut. Vill du inte filma mig? Va? Menar du att Robert skulle till vänster nu? Nej. Syns jag? Alla syns nu. Bra, då kör vi. Okej. Filippa. Jimmy. Emma. Jimmy. Filippa. Jimmy. Robert. Alexander. Agnes. Valfri. Alex. Emma. Valfri. Emma. Jimmy. Filippa. Robert. Jimmy. Emma. Valfri. Alex. Filippa. Agnes.